riktiga idioter. Vi har hört det sagt 200 gånger, men... 200 IQ! Åh! Shut the fuck up, Lucas. Jag har ingen boost. Oh my god! Nej! Ursäkta mig! Men Luca! Sluta gå för finishat hela tiden! Jag får väg att säga det. Vilka Lucas. Fuck! Nej, han fejkar mig! Ass, fuck you, Philip! You don't see me. Okej. Okay. Jag vet inte vad Erik gör. Det var nog det mest sickigaste... ballast, ja. Är du? What? Vad var en mål? Oh! Clutch for fate, asså! Oh my god! Jag landade precis! Men nej! Jag fan, låta dig! Låt mig få spela! Där, så jag visste inte om du var bakom mig. Okej, Lucas. Fuck. Yes! Alltid! Kan du vadå? Bara sluta? Vadå? Du säger mig åt mig. Nej, det gör du inte. Nej! Vänta mig in i vår! Fan! Oh, vad du ligger nära mig, Lucas. Nej! Nej, den frontalkrocken var ju inte... Jag hinner inte... The kids getting pumped out, keep it on. Nu nuddar ju man. Questionable flygning på den så jag låter bli. Ja, men det är questionable boll till mig där. Det var ju faktiskt det. Den går in. Efter att jag har tryckt in. Eller. Den hade nog rullat in så småningom. Men jag vill inte ta någon risk. Ja, jag fick målet. Hmm? What the fuck? Vad hände? What the fuck? Jaha. Can you put this out? Yes. Before Erik puts it in, min panik. Yes, it was good. You scored. You fucked it up. You scored with me. Except if they are sucking your cock, then it's okay. Okej. Oh my god, men Erik tar inte bollen från mig. Nej. Men fan, jag trodde att du skulle fucking spana. Du håller mig så fort jag spanar. Titta i hörnet. Titta i hörnet. Alltså fuck, titta i hörnet. Jag skulle fucking svinga runt där och så fort jag spanar. Flammor. Nej.
This is how it works. Wow! Oh, den laggar! Aj! Fy fan! Jag har dem. Det är kul! Det är så gå och få spela. Ja. Han drog sin timme nå. Så lucky, vad hände?